Hittar man det var? Vet du vad det var? Faxi! Faxi! På den första singeln faktiskt. Vi tänkte att det är roligt, för det var väl 40 år sedan. Vi hade en baksida med den också. Visst är det så. Är det någon som är på den? Ja! Såklart vi är det. Hisingen? Ska vi bugga lite? Vi vet inte vad det är. Wow.